Hej, det var väldigt länge sedan. Jag har hunnit klippa mitt hår och så att jag har mycket videor att lägga upp nu. Det har varit lite fullt upp och så. Eller ja, och lite ledigt nu också. Men nu är en ny telefon också så att. Så vi sätter igång en lossybox. Det här är ju från november så det var ju väldigt ett tag sedan. Så ser den ut. Vanlig rosa. Så. Ja, nytt år nu då. Fint igen. Pallet. Det är en magipalett. Den skapar magisk makeup och den nyx. Den lyxiga paletten från Lash Blast, en praktisk spegel och den har 8 skimrande och matta. Och färgerna är uppfyllda av alla våra önskningar i vinter. Den ljusa tonen är perfekt för att fräscha upp vardagsmakeup. Med den mörka nyansen är enkelt att ge den dramatisk sotande kvällslook. Den kostar 280 styck och det verkar vara originalt. Så ser ni ut. Då har jag en olika så här namn och så. Så att det är jättefina färger. Så. Och sen är det. Jag fick fixa frisyren när jag fyllde år. Jag har ju fyllt 30 nu så att. Och så. Bronjen ska vi se. Luna tror. Ja, Luna by Luna. Bronjen. Det är för att fixera dina ögonbryn och ta in dem. De stråna är klara brynjellen från Luna by Luna. Den är faktiskt applikator och enkelt att komma på till brynen. Precis som du vill ha dem. Och de hålls perfekt på plats hela dagen. Och den kostar 130. Jag har ju fått puder och det har så att det och få lite annat från det här märket. Jag ville testa den. Så ser den ut. Det luktar inte så mycket. Så. Och det är den här. Det är en återfuktande hud och njut av uppfriskande känsla. Rosvatten är en spray för näringsrik ansiktsmist som vårdar huden mot rosenvatt. Slut ögonen och spraya vid behov. Den kan användas både innan och efter makeup. Perfekt att ha väskan snabbt och uppfräschning på språng. 75 kronor och 30 ml. Och det var det. Se om jag får upp den. Oj, hjälp. Men. Nu kanske. Vill inte fokusera. Grease och ställa heter den. Märket. Oj, jävlar. Det kom massa. Det låter gott.
Body Shop. Det är en handkräm till hand och dina torra vinterhänder. Lätt handkräm med mjukare vårdar och ljuvligt dopp. Den sjunker in och känns inte utan att det känns klibbigt. Varv vanilj, en av julens special, trea special edition dofter. Berikt av vaniljextrakt från Madagaskar och kontrollfri och vegansk. Och den kostar 50 kronor och 30 ml. Och det var det. Ja. Ulla Henrik, som man säger så. Det är en Banana Bright Vitamin C Serum. Säg farväl till glommig hud. Den Banana Bright den är en C-serum som ger dig omedelbart mer lyster och klarare hudton. Den lyxiga är med C-vitamin och ja, det är massa olika. Och skyddar din hud mot miljöbelastningar samt som den fyller ut med fukt. Den kostar 825 30 ml och det här är 7 ml. Så ser det ut. Ja, det var allt och sen fick man en sån här rabattkod på, tror jag, Rocky Box. Och sen var det slut. Vi får se om det kommer några fler videor på samma dag. Men annars så ses vi i nästa video. Hej då!